Toronto Maple Leafs har sparkat huvudtränaren Sheldon Keefe efter den senaste förlusten I slutspelsserien mot Boston Bruins. Sheldon Keefe hade ett bra vinstfacit I grundserien med 212 vinster, 97 förluster och 40 förlängningsförluster. Men på 6 slutspelsserier hade han 1 slutspelsserievinst och de andra 5 var förluster. Den enda serien kom 2023 mot Tampa. Inget annat. Hans kontraktsförlängning var tänkt att börja nästa säsong. Men Leafs bestämde sig. Titta, Sheldon. Du har inte fått det här laget över toppen. Där dörren, lägg av. Du får sparken. Du får sparken. Jag visste att det här skulle komma. Alla visste att det skulle komma. Och skulle du inte veta det, han är borta. Så, Leafs fans, om du inte redan har gjort det och du vill se fler uppdateringar om vår älskade Maple Leafs, vänligen ge prenumerera-knappen ett litet klick och tryck också på gilla-knappen. Lämna också en kommentar om vem du vill se bakom bänken. Och jag ska ha en länk till en omröstning I beskrivningen. Handlar om vem du vill se bakom bänken. Gå och rösta nu. Go Leafs, go!